välkomna till ytterligare ett avsnitt av Annikas liv. Och här är huset. Och det är ju en massa höst. Titta vad fint det blir. Jag älskar den här modden, höstmodden. Ja, om jag kommer ihåg så ska jag länka den i beskrivningen om ni vill ha den. För den är ju superfin. Jag hoppas att vi snart kommer få liksom en officiell höstmod från EA. Men vi får se. Annika ligger och sover. Jag fick en fråga från Elsa, tror jag det var. Jo, det var det. Där hon undrade hur gamla alla var. Så jag tänkte att vi börjar med att ta reda på det. Så det blir en liten Liland. Han är ju en ung vuxen. Och han har 3 dagar kvar till att han växer upp. Och nu, hang on, jag ska ta reda på vad det betyder. Jo, så här är det. Att man är ung vuxen i 20 dagar. Och i Sims, eller ja, i mitt spel så har jag bestämt mig för att en simdag är ett halvår. Ungefär. Så det betyder att om han har 3 dagar kvar så har han levt i 17 young adult dagar. Jo, så här är det. Att först är man ju en bebis i 1 år. Och sen är man en toddler i 5 år. Så då är man 6 år när man blir ett barn. Och sen är man barn i 7 år. Och då är man 7 plus 6. Det är alltså då 13 när man blir tonåring. Var är min teen? Hallå? Span teen där. Och det betyder att man är ju tonåring mellan 13 och 20 naturligtvis, det är ju inget konstigt. Så då är man ju 20 när man blir young adult. Och så är man det i 10 år, vilket betyder att man är 30 när man blir vuxen. I mitt spel. Sen är man vuxen i 20 år, vilket betyder saker. Och sen är man gammal i 20 år också. Men det betyder att både Annika och Lila är ju mellan 20 och 30. Oj, det där funkar inte så bra. Så eftersom Lila har ett och ett halvt år tills han fyller 30, så är han 28 och ett halvt. När det gäller Annika så har hon är ju också ung vuxen och hon har också 3 dagar kvar, så de är exakt lika gamla. De är 28 och ett halvt båda två. Nicole! Hon är ganska neutral i alla de här. Hon har 5 dagar kvar, det vill säga hälften av vad jag har satt till att hon blir ett barn. Vilket betyder att hon har levt i 1 år som bebis och sen 2,5 år som toddler. Då. Så hon är alltså 3,5. Här, det ser man ju. Och sen Ophelia och Ottilia, de är väl snart 1 år. Så nu vet ni det. I alla fall så kom jag och Annika hem ruskigt sent. Liland har varit uppe hela natten för att han var, först var han orolig, sen var han arg. Och sådär. Och Nicole, ja, hon har lite svårt med dygnsrytmen. Annika ligger och sover här. Oj, nu tryckte jag på 4, för jag har ju spelat Sims 4. Nej, det har jag inte alls det. Jag har spelat Sims 3, det här är Sims 4. Och när man spelar Sims 3 så kan man trycka på en 4 och så får man snabbspola tills den handlingen som simmen håller på med är klar. Nu är Nicole ruskigt sur här. Skärp dig, pappa! Och han bara, ja. Han står och dricker kaffe. Okej. Okay. Ja, det är bra om Lilan tar hand om Nicole på ett bra sätt. Åh, jag älskar den animationen, det är så gulligt! Jag måste ta kort på det här, för det här är så sött. And also, så måste jag gå och skaffa kaffe. Hejdå! Kommer tillbaka. Ja, ah, men sådär. Nu har jag mitt kaffe och jag satt på diskmaskinen också. Jättebra. Mm. Annika bara sover här. Hon är ingen rolig att titta på, vi får titta på de här. Alltså just det här, den här. Ja just det, jag höll ju på att ta kort. Hej då. Kolla vad glad hon ser ut. Nu blir jag så här, nu måste jag göra om den här ljusslingan igen. Eller jag kanske bara ska lägga till kort på den. För att om ni inte har sett det så har jag gjort en ljusslinga. Som man kan ladda ner från min Patreon. Jag kommer säkert lägga upp den någon annanstans också senare. När jag är nöjd med den. Men här har vi i alla fall bilder på Faith och Nicole med sin pappa Liland. Annika igen med ett av syskonen.
Nicole. Ja, ja men ni ser ju vilka det är, Hermansson. Några av de här bilderna är kvar från tidigare. Det här är deras hus. Men de här palmerna och de här naturbilderna, för de är rätt fina. Plus att det tog skitlång tid att göra den här. Jag trodde det skulle gå fort. Det gjorde inte det, kan man säga. Och sen ett tips när ni gör eget material, om ni färgar om saker och så här. Dubblera storleken på texturbilden och testa om det inte blir bättre. För att den här ljusslingen var ju ruskigt dåligt upplöst, måste jag säga. EA Games får backning på den. Det kanske är för att det ska flyta på bättre i spel och så här, men jag tyckte att det såg ruskigt dåligt ut, speciellt när det är meningen att det ska vara bilder liksom. Jag har inte förstorat den där eller någonting. Ändå tycker jag att den ser så helt grov och konstig ut. Den där ljuslingen, man trodde att den skulle bli så fin överallt och sen bara nej. Nicole just became good friends with Leland. Ah, Annika är ju vaken. Jag glömde bort att hon är vaken. Jo, i förra avsnittet så försökte hon ju få det här jam och guitar, men jag har ingen aning om. Vi kan ju prova igen nu. Jag kan ha dragit in en ny version, jag kommer inte ihåg. Men ja, det gick inte så bra att få den där. Men Annika fick ju ett affärserbjudande av Bessie och ville därför, eller ja, hon vill ju inte, men alltså det fanns ju inte mycket, det var inte mycket till erbjudande, det var mer som en order. Så att Annika kommer ju att börja sälja lite droger på sidan, men för att kunna göra det så måste hon ju faktiskt ha lite pengar först. För annars får hon inte köpa några droger av Bessie som hon kan sälja till någon annan. Men hon är ju rätt bra på gitarr i alla fall. Vi får se om hon blir befordrad snart. För hon har ju faktiskt performance excellent här. Även om hon inte har gjort den här nu, så det kanske blir lite sämre. I don't know. Bebisen har sovit lugnt och fint hela natten. Så att, eller ja, de har legat här och sett glada ut. Så det är skönt. Det jag tänkte att vi skulle göra nu medan vi inte har några pengar och sådär. Annika får väl pengar snart när den här arbetsdagen tar slut, kan jag tänka mig. Jag tänkte... Men jag sa, ja, det kunde man. Jag tänkte att vi skulle åka runt lite och träffa lite toddlers. Så att vi sen kan ha så här toddlerparty. Då måste vi känna lite toddlers först. Här bor vi ju. Nu ska vi se om någon granne. Här har vi ju en granne med en toddler. Stuart Eklund. Honom vill vi lära känna. Jag ska få kolla om det finns här också. Shit vad saker laddar långsamt för mig. Här har vi ju släktingstoddlers. De kanske vi borde lära känna först. Hugh Spök och Barnett Spök. Jag antar att det är Faiths ungar. River Spök har ju blivit tonåring och de växer ju så det knakar, de här människorna. Ja, men vi börjar åka till dem. För jag vet inte hur många vi hinner åka till innan liksom dagen tar slut och så. Men då kan vi ju plocka med oss hushållet. Oj, nu åker ju bebisarna på daycare då. Om tvillingarna inte växer upp automatiskt innan vi har den här toddlerträffen, så är ju det deras kalas. För jag tror inte man kan ha födelsedagskalas för bebisar. För de vet ingenting då, tydligen. Ofelia huset. Jaha. Det här huset heter Ofelia. Kanske var därför jag tänkte på Ofelia när jag döpte dottern. Maybe. Nu vet inte jag om det är så här att de vuxna måste känna småtoddlarna. Men jag tror det. Det kanske är bra. Oh, jag får inte. Jag ska inte. Share the love. Åh, vad gulligt. Jag ska inte styra Nicole egentligen. Nu gör jag det ändå. Så, ska jag hälsa på alla. Hej, vem är du? Caitlin Spök. Cheerful introduction. Nu ska vi hälsa glatt på alla människorna. Just det, Annika har ju fått en ny stil också som ni ser. För jag tyckte det kunde passa lite. Det fanns lite olika jackor. Jag tog den här mest för att jag tyckte det var snyggt. Eller passade Annika med blå. Men jag kommer inte ihåg vad är det på baksidan här? Jag måste kolla. Vad har Annika på baksidan av kroppen? Vad är det här? Det passar ju rätt bra. Hon brukar ju somna här och var. Ja. Ibland är jag lite lustig. Det kanske, jag kan ha tänkt på det där, jag kommer ihåg. Men ta och krama Faith, för de är bra kompisar. Mm. Sen när Annika kommer iväg, eller kommer igång och säljer droger, så kommer hon inte sälja till syskon i alla fall.
Men jag har ju tappat bort vilka alla hennes kusiner är, för hon har ju typ skitmånga kusiner eftersom hon har 8 syskon. Så hon, men hon kommer inte sälja till sina syskon, och hade hennes mamma varit i livet hade hon inte sålt till henne också, för att så som modden fungerar, den vill gärna att alla som är bra vänner kommer och vill köpa. Men då kommer jag bara låtsas att de vill komma och hälsa på och inte att de vill komma och köpa. Jag tror inte de blir sura för att man inte säljer till dem. Men det märker vi. Och sådana samtal som är från syskon. Alltså så här funkar själva modden. Just det, har du hälsat på dem där? För då ska vi faktiskt åka vidare. Så här funkar modden. Att det ringer folk. och vill köpa droger. De, men nu åker vi hit. Så. Och då står det så här, men den och den vill komma över och köpa en drog. Vill du, är det okej? Och då tänker jag så här att ja, då måste man alltid trycka ja, oavsett om det är en syskon eller inte. Men Annika kommer inte att sälja till syskon, och hon kommer inte sälja framför syskon heller. Så alltså det kommer bli lite krångligt. Och sen kommer jag notera vilka hon säljer till. Nej, det kommer jag inte göra. Jo, sen är det så här. Man får inte fråga vad folk jobbar med före man har sålt till dem. Efter man har sålt till dem, då kan man fråga vart jobbar du någonstans. Och säger de då att de är polis, då är man liksom busted. Så att det är tryggast att bara hålla på och sälja till dem man redan vet. Men ibland så kanske man måste sälja till någon ny. Vi får se hur det funkar. Det är i alla fall risken. Alltså jag tänkte så här, det måste vara någon risk med det hela. Och är hon busted så är det ju, alltså om hon åker dit för droger. Man, she will lose everything. It will not be good. Så jag vet inte varför jag envisas med att knacka på dörren när alla ändå står utanför som jag vill hälsa på. För att nu åker Annika runt här, föreställer det. Och bjuder in till den här toddler. Alltså jag kommer inte ihåg vad det heter, toddlerträff. Heter det toddlerträff? Vilka är de här människorna? Jag känner inte de här. Här är några tonåringar i alla fall. Är hon gravid eller? Det kan jag kolla. Om hon inte är gravid kommer jag ta bort den här magen. För jag tycker inte att folk ska se gravida ut när de inte är gravida. Hon var ju då inte gravid. Då gör man så här. Set body part value. Belly. Okej, hon kan ju vara lite tjock. Eller hon kan ju ha lite put i magen. Så, men jag tycker 20 räcker. Då ser man inte gravid ut i alla fall. Jag borde sätta så här. Alltså, jag vill sätta en maxgräns på magstorlekar. När man inte är gravid, men jag vet inte hur man gör. Jag vet att man kan sätta en gräns, men det står så här: du får inte göra det här för att då kan inte folk bli gravida. Alltså, eller se gravida ut. Alltså jag blir knäpp. Man kan också kolla om folk är gravida genom att prova att ta set body value. För att man kan inte göra det här om de är gravida. So it's all very strange. Jag gillar inte att folk går runt och alltså, så där stora magar har väl ingen liksom. Alltså, för jag menar, man blir ju korpulent om man har hög fettprocent. Då, det är inte det liksom. Men nog om det. Jag vet inte om den här ungen ser ut och gillar dig, Annika. Så han bara, vem är du? Du är en främling. Jag vet inte om jag ska prata med dig. Han vill antagligen inte göra det. Men Annika håller ju på och bjuder in till toddlerträff ju. Så ja, vi hälsar på dem där också nu. Ja, för vi måste ju känna någon vuxen-ish i hushållet. Annars kommer ju föräldrarna inte vilja släppa iväg sina barn. Kan man ju hoppas. Här fanns det inga toddlers. Här bor ju en polis. Så det behöver vi ju se upp för. Jag vet inte om han är polis på riktigt eller om han bara har poliskläder. Men jag ser honom som en polis. Ja. Här bor Vidde och Josh. Och de har blivit gamla och barna är vuxna. Colby och Faith. Vi har haft så många olika Sims-barn. Så vi har ju satt in oss i spel. Liksom forever. Så vi har haft så många familjer. Alltså jag ska bara se om. Alltså det finns ju släktingar här. Liksom. Och vi åker ju inte till öknen och lär känna toddlers. Bara hejvilt på måfå. Men släktingars toddlare. Alltså, jag kommer, alltså, heter det småbarn på svenska eller? Kanske. Men jag, eftersom det står i spelet hela tiden. Är han toddler eller? Ja. Eftersom det står toddler i spelet hela tiden så blir jag helt så här. Ja, men
Toddlers. Men jag kommer ihåg att när de kom till Sims 2, vi hade ju aldrig haft sådana förut, då hette de krypbarn. Vilket var typ jättekonstigt. Jag hade aldrig hört det ordet förut. Varför skulle det heta krypbarn liksom? Men det gjorde det. Och nu får hon bara hälsa lite snabbt på den här. Gör en funny introduction. Ja, det här är Lilan, har de inte hälsa på? Är ingen hemma eller har de lämnat bara småbarnet här? Vind för våg. Var det inte två småbarn som bodde här? Jag får med det. Hehe. Jo, där inne är det minsann en. Så måste man sluta prata, annars går de inte knacka på dörren. Om Annika gillade trädgårdsarbete så skulle hon säkert göra det här. Men alltså, jag tror att hon hjälper till lite ändå. Även fast hon inte gillar trädgårdsarbete. För att jag vill ha pengar. Det är mer som en tjänst som hon gör till Natalia. För att Natalia har varit så schysst mot henne. Och sådär. Oj, hon var tydligen ledsen. Ja, det var sorgligt på tvn. Och sen hälsa på tjej. Så jag vet inte hur du ska uttala det där. För det låter som att jag säger tjej, alltså som en flicka. Så jag blir så här. Jag tänkte att det kanske behövde vattnas här. Men nej, tydligen inte. Det är ju bra. Jag vill inte att de här växterna dör nämligen. Det var därför. Vad ska du gå nu, Annika? Vad håller du på med? Ja, du ska gå in, ja. Ja. Någon gång ska jag sätta rätt dörr till ytterdörr där. Ja, de här små toddlerna, de är så små. Man kan inte trycka på dem. Så, nu har jag Annika i alla fall bekantat sig tillräckligt med lite toddlers. Nu kan de vattna. Då får de andra hjälpa till, hallå. Och sen åker vi hem och har ett toddlerkalas. Toddlerparty! Ska du spraya hela dagen, eller? Ja, tydligen. Åh, så jobbigt. Det får vara himla insikt på dem. Tycker jag. Jag orkar inte mer. Bara vattna här och sen går ni hem. Prata med Nicole, vad gör du? Hon får ju... Nu ska vi titta på hennes såna här. Jag har testspelat i ett annat spel så jag vet saker nu. I know things. Så här är det. Om man får upp alla de här till nivå 3. Då får man faktiskt någon form av bonus. Jo, man får alltså ett bonusegenskap. Så det måste vi försöka göra. Att få upp alla de här till 5 är typ helt omöjligt. För jag spelade med det som enda syftet och jag misslyckades. Så den toddlen. Så jag tänkte inte ens försöka det med Nicole. Men nivå 3 kan ju vara trevligt. Har ni lyckats få upp dem någon till nivå 5 i ert spel? Det undrar jag. Och i så fall, vad händer då? Det kan ni skriva i kommentarerna, men nu åker vi hem. Just det, jag använde ju en annan programvara för att spela in. Eftersom när jag gjorde speedbilden till hunddagiset så fungerade det inte så bra, skulle jag vilja säga. För att för det första så kanske ni la märke till att det inte började från början. Jag tryckte spela in och det visade för mig att den spelade in ända från att jag hade en tom tomt och framöver. Men den började, ja, filmen som jag fick sedan, den var ju inte med från början om man säger. Så att jag vill inte använda det nu för jag litar inte på det längre. Shadowplay alltså. Så nu använder jag OBS, ja vad heter det då? OBS Studio Recorder någonting. Samma som jag använder när jag streamar och den verkar ju fungera bra. Säger jag nu, sen så blir det säkert något problem. I don't. Anyway, just det, jag har tankat ner massa saker. Kolla här, här är en mod också. Här kan man åka på social activities. Och det som händer om man gör det här, visit acquaintances, go on a hiking trip, visit an art exhibition. Alltså det som händer, det är att den simmen man gör här för, den försvinner och är borta precis som att den skulle vara på jobbet. Och sen så kan den öka på sina relationer och lite sån här grejer. Och anledningen till att jag blev så glad när jag såg den, för jag tänkte på att jag ville ha en sån här. Och sen så bara dök den upp på en jag följer på Patreon. Jag blev så här superglad. I alla fall. För jag tänkte att när lilla Nicole blir tonåring så lär ju hon sticka iväg till kompisar. Ja, och när hon är barn också. Och jag ska inte styra henne, så att, hur ska det gå till då? Är det tänkt. Liksom, det blir jättekrångligt. Men med den här modden så löser vi det. Det blir skitbra. För det finns jättemycket olika grejer. Så jag undrar om inte Liland. Han kommer nog. Oj, han är ju så här arg. Vad vill han? Han vill köpa en leksak. Ja, han vill krama Annika. För att han var ju skitsur på henne för att hon kom hem sent. Men
vad sa jag, krama eller embrace? Ja, embrace. Omfamna. Han var som sagt skitsur på henne för att hon kom hem så himla sent. Men alltså, grejen med Lilan det är att han faktiskt älskar Annika. Så är det. Men sen så kanske han far iväg på någonting. Han lär inte ta någon himla hiking trip. Det är liksom inte hans grej. Men han kanske go on a date. Det ska vi inte göra. Jag tror att han kommer gå på Visit Museum of Technology. Bara för att. Så här ska vi se vilka kompisar han har. Han kanske vill göra det med Sion eller Dominik. För att lära känna lite av Annikas vänner. Vilket alltså, han har typ ingen egen släkt verkar det som. Så där. Vi är så söta. Nej, vi har inte råd. Vi måste ha pengar. Just det, men de kanske plockade på sig en massa fantastiska frukter. Vi säljer dem bara för att Annika vill inte hålla på och himla hushålls... Eller så här, ja men ni vet. Hon jobbar inte med natur och växtlighet och så här. Och det är jag faktiskt inte Liland heller. Så att de kan inte ha sånt. Hon har skattkarta också. Interesting. Och just det, nu är det lördag. Och vi ska fixa det här lånet, ska vi göra. Och jag kom fram till att jag sänkte ju procenten i föregående avsnitt. Men jag kom fram till att det ska vi inte göra direkt när man blir bra vän med någon. Utan det ska man göra när man gör om hela den här och skriver en ny dag här. Så nu ska vi höja med den här med 5%. Ja, för annars kanske man glömmer när man har gjort det och så här. Så kanske man sänker räntan alldeles för mycket. Men nu, så nu får vi inte sänka räntan eftersom jag gjorde det förra avsnittet. Shit, hon skyller 58 000. Ja, det stämmer. Gånger 1,05. Det blir så mycket som. Åh, herregud. Bam! 60 945. Och ja... Det vill till att Annika börjar tjäna lite pengar. När kommer en ny arbetsdag egentligen? Hur går det? Okej, innan vi startar det här todlepartiet, nu har vi så här, vi har inte mycket pengar. Klockan är 12 på dagen. Alltså, så Annika bara, jag måste åka hem till Bessie nu. För jag tror att hon har råd att köpa lite. Bessie bor ju här. Så här är det. Att Bessie behövde, hon har alltså en dealare i San Myshuno, i Windenburg. Och i Oasis Springs redan. Och i Newcrest säljer hon själv. Så därför valde hon att be Annika sälja i Willow Creek. Men alltså, ja. Om folk åker mellan så här. Men, så att det är meningen att Annika bara ska sälja i Willow Creek. För annars inkräktar hon ju på något annat område. Så att, nu ska vi se. Här bor ju Bessie. Men Bessie är inte här. Hon är fortfarande i Windenburg. Var var hon nu då? Där var hon. Jag hoppas hon är kvar när hon kom fram. Nu ska vi inte ha med oss någon, nej. Så. Jag tror så här, för att inte det här avsnittet ska dra iväg och bli alldeles för långt, så är det så här att Annika åker nu och köper så mycket droger hon kan och har råd med. Och sen försöker hon sälja det. Och sen så får vi en sån här toddler playdate, kanske de kallar det för, i nästa avsnitt. Så, nu gäller det bara att hitta Bessie här någonstans. Jag hoppas hon är här nu då. Det är ingen här. Hallå, Bessie, var är du? Mor. Jag skulle väl... Vet ni hur man hittar någon om man tror att man vet att den är på tomten? Man gör så här. Och så tar man... Take photo with... Så ser man att de här finns där att välja på. Bessie är alltså inte här. Himla spel och lura mig. Jag skulle ha åkt hem till Bessie istället. Tydligen flyttar de på sig. Just det, är det någon som vet om det finns en mod som gör de här bilderna mindre? För det stör min aura att de inte får plats så här. Jag tycker det är jättefult. Jag vill ha mindre bilder. Anyways, nu är hon hemma minsann. Ja, men då åker vi dit. Sen kan man ju fundera på om Annika tänker sälja droger på sin himla toddler playdate. För att det känns inte riktigt okej. Okay. Det kanske hon inte gör eftersom det kommer antagligen att vara släktingar där. Och då tänker hon inte sälja. Det har jag ju sagt. Så det är så. Måste man inte knacka på här? Nej, hon blev bara insläppt. Bessie, var är du? Jag vill köpa droger. Hallå? Här är Bessie. Hej Bessie. Tjoho. Okej. Okay. Då måste vi, först och främst, så måste vi faktiskt göra så här. Att vi måste inquire about selling. Och då är frågan vad vi ska sälja. Vi kan ju kolla vad vi har råd att köpa först. Annika cannot afford. Ska vi börja med weed eller? Så det känns ju som att vi kanske ska ta det lugnt. Vi har inte så mycket pengar. Men vi kan köpa sån här. Den här är tydligen bättre. Grejen med
kokain är att man kan spä ut den och få sämre drogs. Den här är ju så här, vi börjar med, vi kör amfetamin på en gång. Because I think so. Nu är det spännande, tänk om hon säger nej nu, då blir det jobbigt. För att man måste ju ha en relation med dem. Men det har jag, Annika, de är ju bra vänner liksom. Bytte jag dagen på den där tavlan förresten innan jag glömmer det igen? Hallå. Nej, det gjorde jag. Så det här är som det ska vara. Idealiskt sett så behöver vi också betala tillbaka till Annika, eller till Betsy, innan lördagen tar slut. Men så att jag gillar inte det här. Så. Fråga först om du får sälja. Köp inte om du inte får sälja. As long as you buy it from me first, I'm cool with it. Ja. Jag undrar om det faktiskt är implementerat att de blir sura för att man köper av någon annan. Jag vet inte det. Eftersom det finns ju olika, det finns ju flera nu i spelet som säljer droger. Så, yeah, I don't know. Men kan du köpa eller? Köp upp alla pengar, Annika. Så får man så här små påsar här. Och de här kan man inte använda om man inte öppnar dem. Och vi ska inte öppna dem för då kan vi inte sälja dem. Och Annika tänker inte hålla på med det här, säger jag. Become partners in crime. Ja, det måste vi göra. Just det, jag har ju Road to Fame installerat också. Och det tänkte jag ju, oj, det finns en ny uppdatering. Det hade jag glömt. Ah, ja, men jag har ju ändå inte börjat än. Jag har tänkt att Annika måste ju faktiskt använda den. För att hon vill ju bli rik och berömd. Hallå, så vi måste ju bli berömda. Så. Annika and Betsy are now partners in crime. They can now plan pranks together and unleash their inner mischief. Ja, jag undrar om vi inte måste göra det. Nu har Annika inte råd med detta längre. Det är bra. I think. Dare to jump. Var då någonstans? Hoppa var då? Jag måste ta reda på vad det är. Vad då dare to jump? Vad ska hon hoppa? Ska hon hoppa från hustaket eller? Hallå? Oj, nu ringer det också. Hey, I need to get out of the house. Wanna join me for lunch at Guardian Fresco? Ja, vet du vad? Att det vill Annika. Men det markerar slutet av det här avsnittet. Så vi fick aldrig reda på vart Betsy skulle hoppa någonstans. Så att ni får ha det så bra tills nästa gång och så ses vi. Och gillar ni den här videon, tryck en tumme upp och skriv en kommentar. Och följ mig gärna både här och på Patreon för att det kommer godis där också. Så att ha det så bra så länge. Hejdå!